Hej, jag heter Kristoffer Bokvist och kommer från Megger. Idag kommer jag att demonstrera våra nya multifunktionstestare, MFT 1835. Megger har tillverkat mätinstrument i över 100 år. Vi uppfann isolationsprovaren på slutet av 1800-talet och därför kallas isolationsprovning för att mägga i många länder, inklusive Sverige. En stark växande trend i elbranschen är att kontrollera elinstallationen innan idrifttagning samt att behovet ständigt ökar på att periodiska kontroller ska utföras. Med det i åtanke har vi nu lanserat MFT 1835 som har begåvats med både hög säkerhet och stor användarvänlighet. Med MFT 1835 kan du nu som elektriker utföra samtliga mätningar i en elinstallation samt spara ner mätresultaten i det interna minnet, föra över det via Bluetooth till datorn för enkel rapportering. Meggers multifunktionstestare har kategoriklass 4 och IP-klass 54. Instrumentet är robust byggt med gummibeklädda sidor som gör att instrumentet både blir stöttåligt och greppvänligt. Med nackremmen kan du hänga det runt halsen och ner på magen. Vi har som sagt lagt stort fokus på användarvänligheten, som till exempel dubbla testknappar för höger och vänsterhänta. Vi har färgkodade mätområden för bra översikt och två vreden för snabba och enkla val. Nu kommer jag att utföra en demonstration av MFT 1835. Nu ska jag utföra en kontinuitet och isolationsprovning. Jag börjar med att demonstrera våran säkerhetsspärr. Isolation och kontinuitet ska du inte mäta när spänningen är på. Ska du däremot mäta mot spänning så visar instrumentet både på isolation och kontinuitet att det är 50 Hz i det här fallet och 226 volt, 227 volt. Kontinuitet går igång automatiskt när den känner slutning. Mäter mellan jordbläckorna 0,16 ohm. Vill du nolla ut ledarna så håller de emot varandra. Du ser att det blir 0,14 ohm. Trycker på testknappen. Symbol kommer upp i vänstra hörnet. Och de är utnollade. Isolationsprovning. 500 volt. På en vanlig elanläggning. Vi stänger av strömmen. Vi stänger av jordfelsbrytaren. Och vi mäter mellan fas och till exempel nolla. Och trycker in testknappen. Anläggningen laddas upp. Vi får ett värde på 999 megaohm som är ett godkänt värde. Vi låter proberna sitta kvar så att anläggningen får ladda ur sig. Och värdet stannar kvar. Nu ska jag visa ett jordfelsbrytartest. Till det använder vi våran sjukoplugg. Vi har färgade mätkablar. Samma som på instrumentet. Blått med blått. Grönt med grönt. Och rött med rött. Vi kopplar in instrumentet med sjukopluggen längst bort i anläggningen. Vi kör ett ramptest till att börja med. Trycker på testknappen. Och vi får 21 milliampere. Vi väljer autotest. Vi trycker på testknappen. Instrumentet utför alla mätningar automatiskt, helt själv. Nu har vi utfört halva mätströmmen. En gång i mätströmmen 0 grader. En gång i mätströmmen 180 grader. Två gånger mätströmmen 0 grader. Två gånger mätströmmen 180 grader. Fem gånger mätströmmen 0 grader. Och fem gånger mätströmmen 180 grader. När testet är klart så visar instrumentet END. Och du kan titta igenom dina mätresultat via funktionsknappen. Halva mätströmmen. En gång i mätströmmen 0 grader. En gång i mätströmmen 180 grader. Två gånger mätströmmen 0 grader. Två gånger mätströmmen 180 grader. Fem gånger mätströmmen 0 grader. Och fem gånger mätströmmen 180 grader. De sparade resultaten förs enkelt över via Bluetooth till datorn för enkel rapportering.